Bevel är ett verktyg som används ganska ofta och med det rundar man hörnen. Och vi går igen till Edit Mode. Jag väljer linje, markerar en och Ctrl-B för bevel. Jag drar neråt och ser att det blir större och med musknappen får jag välja hur jämn den här rundningen ska bli. Man ska dock akta sig för att använda allt för mycket för att det tar på processorns kraft rätt så mycket. Jag väljer yta, markerar en yta och igen med musknappen får jag välja i hur många steg. Och jag kan mata ett numeriskt värde där 1 är allt och 0 är inget.